Ja, god förmiddag, god morgon. Nu är det dags. Oj, oj, oj. Nu är det dags för en ny vlogg igen. Jag vet att jag inte har så många tittare på mina vloggar och det är ju... Jag gör dem ändå, faktiskt. Ifall om någon vill titta på dem. Så är det ju jättebra. Nu har inte jag gjort någon engelsk vlogg på ett tag. För att, ja, vad ska man säga? Jag har inte riktigt orkat, eller orkat har jag väl gjort, men jag har inte gjort dem. På grund av att det finns massa andra saker som jag har gjort istället. Jag hoppas att ni hör vad jag säger. Ja, i och med att jag inte har någon direkt mikrofon heller. Det skulle väl vara mikrofonen på telefon då i och för sig. Ja, lördag idag. V75 från, vad var det vi var V75 ifrån? Det var ifrån, ska se här, Skellefteå tror jag det var. Ja, Skellefteå. Det stämmer. Det är ju 38 miljoner i potten till en ensam vinnare. Sägs det. Men det brukar inte bli så mycket, många miljoner på det spelet. Så gör vi. Nu kan inte YouTube flagga den här videon eftersom jag har på mig kläder, eftersom jag ändå har på mig så mycket kläder. Ja, nu det hade jag inte i måndags när jag spelade in. Det hade jag inte häromdagen när jag spelade in, så mina videos blev lite flaggade där, så jag kunde inte få in någon inkomst på dem. Visa lite bröstvårtor. Alltså visst, okej, okay, det får väl inte, får man väl inte säga heller, men det gör väl ingenting om jag säger det. Jag menar, det var ju av misstag. Och det borde ju de förstå. Jag menar, man kan inte hålla kameran i en hand och inte ha på sig någonting för att sänka ljudet. Ah, ja, det spelar ingen roll så. En får göra som en, får ju väl erkänna att det var ett misstag. Så, nej, men det var väl allt för mig för dagen. Så ses vi på måndag. Ha det gött. Hej.